Det är en film om Sverige idag. Den visar att allt är möjligt. Och i det här fallet så handlar det om ett gäng somalier som på väldigt kort tid, 7 månader, tränas för att vara med i bandy-VM i Sibirien. Och de gör det. Vi har väl väntat på en historia som vi har trott skulle gjort sig bäst på 90 minuter och inte på ett tv-program eller uppdelat med massa reklambreaks och sådär. Så att när det här dök upp så hoppades vi att det skulle bli en biofilm, att det skulle hålla för en biofilm. Och det tycker jag fan att det gör alltså. Hur ska svenskar och invandrare börja prata med varandra? Det är det som är det stora problemet. Då skapar vi en mötesplats där svenskar lär somalier åka skridskor och spela bandy. Vi ska spela bandy, ja. Ingen annan somalier i historien har fått den här möjligheten. Vi är bandylandslaget. Processen gick blixtsnabbt. Det är inte som så att vi har hållit på tänkt på den här filmen i 7 år. Utan Fredrik och Filip läste om det här projektet i tidningen. De ringde och frågade, hej, vill ni vara med och regissera? Ja, säger vi. Och morgonen efter så åkte jag och Fredrik upp till Borlänge för att kolla, finns det en historia här? Och vi tyckte att det fanns. Ibland får man bara gasa liksom. Man hör så mycket när man är på såna här visningar liksom, om att folk har jobbat med dokumentärer i 6-7 år och haft med sig historier i 40 år. Det är bra. Men ibland är det jävligt bra att kunna vara snabbfotad också. För det här är ju, om man, framförallt om man vill skildra samtiden. Och jag tycker det är mäktigt med en film som skildrar Sverige nu. Och inte bara liksom Afzelius på 80-talet eller liksom Ebbe på 80-talet eller Palme på 70-talet. Det här är nu liksom. Ja, det är ju lite grann som fågelungar som är ute första gången. Somaliska bandelaget, de har det. Där de kommer ifrån, de har bara kastat sten och lyft fan. Det tar de med sig hit. CNN har hört av sig, BBC har hört av sig, Wall Street Journal har hört av sig, webben. Ja, det är jävligt stort. Det här är människor som har gjort det, alla som är med i filmen har gjort det på riktigt. Jag tycker det finns någon styrka i det. Det är så mycket skit på bio alltså. Att det är fan är kul, att det här tycker jag är en feel good film som också är stark och det sker på riktigt. Jag tycker fan, det är, jag är jävligt stolt om man nu får vara det i det här landet. Så vad är era planer och förhoppningar nu? Nej, men vi är realistiska så här. Det är svårt att få folk att gå till biosalongen överhuvudtaget. Att gå och se en dokumentär om, som handlar om ett integrationsprojekt, det låter ju nästan dödsdömt. Men jag tror att de som går och ser den här filmen kommer tycka om den. Så jag, det enda jag kan hoppas på är att folk sprider och säger så här, fan, det var inte bara det man trodde att det var. Det var liksom, det här är årets feelgood-film. Och det är farligt med feelgood också, för det låter nästan som att man bara ska lägga huvudet på sne och tycka att det är lite fint. Det är inte bara det heller, men jag tror man mår bra av den här filmen. Jag hoppas att vi kan få många att gå och se den. Och att det inte bara är dåliga filmer som får stor publik. Det här, det var ett slogan, trevligt folk. Välkommen till Borlänge. Vad är det bästa med Sverige tycker du? Att man kan ha en framtid alltså. Det är det bästa. Min flickvän sa att det här kommer vara det viktigaste och det bästa du har gjort. Det är jag nog benägen att hålla med om faktiskt.